Han är en 35-årig småbarnspappa från Blekinge. Han vill minska invandringen med 90% och hoppas på att bli en vågmästare med riktigt inflytande efter valet. Vi säger god morgon och välkommen till Jimmy Åkesson. God morgon. God morgon. Vi börjar alltid med att prata lite frukost eftersom det är frukosttider i Nyhetsmorgon. Och först vill jag bara fråga, du kollar på SVT Nyhetsmorgon på vardagar och inte på TV4 Nyhetsmorgon. Hur tänker du då? Ja, det har blivit så bra. Det är väl lite så att ni har en lite annan så här mysig, ännu mysigare prägel på det här programmet. Och det är mer kanske politik och samhälle i SVT och då har jag valt att titta på det. Jag tycker det ger mig mer utifrån det, ja, den vardag jag har. Vad tycker du om ordet mysigt? Ja, men det är ju mysigt. Därför jag tittar på TV4 på helgerna, för då vill man ha det lite mysigt istället. En slät kopp kaffe, det är det enda du får i dig fram till klockan 9. Inte superhälsomedveten, kanske? Det är inte en slät kopp kaffe, utan det är snarare en kanna kaffe på morgonen. Vad säger det om dig som människa? Jag vet inte faktiskt, men jag har alltid varit sån. Just frukost har jag väldigt svårt för. Om det inte är så att man är uppe väldigt tidigt och kommer igång, för då vill man äta lite tidigare kanske. Men vaknar man vid 6 så där, så en kopp kaffe och bläddra lite på lite olika tidningar och så. Och sen så... Den är jag ganska nöjd fram till 9-10 kanske. Då har vi avverkat frukosten så som vi har gjort med samtliga partiledare. Och går över på olika sakfrågor, politiska sakfrågor. Ni vill minska invandringen med 90% och 2/3 av svenskarna uppfattar Sverigedemokraterna som ett rasistiskt parti enligt en mätning som Novus tog fram till TV4 den 1 juli i år. Hur tänker du kring det? Ja, man uppfattar oss som ett rasistiskt parti. Jag vet inte om man på något sätt också definierar vad man menar med rasism eller någonting i den frågeställningen. Men för mig så är det inte så intressant. Vi är inte ett rasistiskt parti. Vi har inga sådana utgångspunkter alls. Så att det är märkligt. Men att 2/3 av Sveriges befolkning uppfattar er som rasister, om du då inte anser att ni är det, är inte det ett problem? Jo, det är det ju. Givetvis är det ett problem om det är på det viset. Samtidigt så är det ju, tycker jag, viktigt för oss att på olika sammanhang och alla sammanhang förklara att man kan kritisera den här invandringspolitiken som förs idag utan att ha rasistiska utgångspunkter. Det blir lite märkligt kan jag tycka i hela den här diskussionen, därför att riktig rasism har ställt till det väldigt för en väldigt massa människor genom historien. Vi har Sydafrika, vi har den amerikanska södern, vi har inte minst Nazi-Tyskland där vi har haft riktig rasism. Men, och att jämföra mig med rasism tycker jag det blir väldigt märkligt och nästan kränkande mot de människor som har utsatts för rasism på riktigt. Jag måste bara, så att du hjälper oss att definiera vad du menar med riktig rasism i kontrast till vilken annan slags rasism menar du då? Jag menar inte att det finns någon kontrast gentemot en annan sorts rasism, utan rasism är ju att man anser att det finns olika människoraser och att de har olika värder och att de som är mer värda har rätt att förtrycka de som är mindre värda. Det är det som är rasism. Och någon sån utgångspunkt har inte jag, och jag tror det är väldigt få i Sverige som har den utgångspunkten faktiskt. Vi håller oss kvar vid de här siffrorna ändå, så behöver vi inte gå in på definitionen av rasism, för då kan vi sitta här i hela dagen. Vad tänker du kring siffrorna, Jimmy? Det säger nog mer om debatten, skulle jag vilja säga. Att debatten är sån idag. Jag tror alla som på olika sätt lyfter kritik mot invandringspolitiken har upplevt det, att man känner sig lite obekväm med det, just därför att den här rasismdiskussionen kommer upp varje gång nästan. Och det är... Så är debattklimatet idag, och det tror jag inte är särskilt bra. Jag tror att det är någonting som är långsiktigt dåligt för att vi ska kunna hålla ihop det här landet. Att man inte tillåts diskutera också frågor som oroar väldigt många. För så är det ju. Väldigt många är oroliga över att vi har en så omfattande invandring och den sätter ett stort tryck på samhället. Man kan tycka vad man vill om det, men är man orolig för det så borde man kunna tycka det. Och man borde kunna vara det utan att kallas för fula saker. Men tror du inte att utgångspunkten till att Sverigedemokraterna ses som rasistiska av så väldigt många i Sverige kanske, att det kanske har sitt ursprung snarare i partiets grundläggande ideologi snarare än i hur invandringspolitiken diskuteras? Jag tror att intresset för eller kunskapen om partiets grundläggande ideologi är ganska begränsad. Jag tror det gäller för de flesta partier, utan det är nog mer den allmänna debatten kring inte minst det faktum att vi lyfter invandringsfrågan som gör att väldigt många upplever det som, eller tror att vi är rasister eller någonting sånt, men det är vi inte. Den här oron kring invandring som du pratade om, var plockar du den ifrån? Ja, många människor tycker att vi har en för omfattande invandring. Det visar ju också undersökningar. Det kommer sådana ganska ofta. Och det märker jag nu. Nu har jag rest runt i snart
Ja, 70 orter har jag besökt de senaste veckorna här och träffar väldigt mycket människor som pratar om det här. Vad ska hända med välfärden? Var ska alla dessa människor bo någonstans? Vi har ju redan bostadsbrist och så vidare. Den oron finns ju där och det är inga rasister som tycker så utan det är ju helt vanliga människor. Jag tänker för att man, som institutet har gjort en undersökning också som kom i början på sommaren som visade att betydligt fler svenskar i motsats till det du beskriver nu är ju oroade för den växande främlingsfientligheten än vad man är orolig för invandring. Så att din bild stämmer ju inte riktigt överens med den bilden som olika undersökningar gör. Hur tänker du kring det? Jag ser ingen motsättning egentligen här utan det finns många som är oroliga för att invandringen är väldigt stor. Men sen finns det också de som är oroliga utifrån den mediala debatt som har varit kring invandringspolitiken. Att främlingsfientlighet ska växa och sådana saker. Jag vet inte riktigt vad man bygger det på faktiskt. Jag upplever det är som institutet som har gjort en undersökning. Tvärtom så visar ju undersökningar att svenskar blir ju nästan mer positivt inställda till människor från andra länder och så jämfört med för ett antal decennier sedan. Så att främlingsfientligheten har ju inte växt utan den har ju faktiskt minskat i Sverige totalt sett. Ja, men det är som fler oroar sig för växande främlingsfientlighet. Ska vi släppa in en väljarfråga? Ja. Vi har folk från landet som får vara med och ställa frågor till partiledarna också. Den kommer här. Vad ska du och ditt parti göra för att minska främlingsfientligheten? På temat. Ja, vilken skräll. Ja. Jag tycker att det är vår största insats när det gäller det här det är att vi lyfter också den här kritiken. Vi blir ett slags ventil för många av de människor som är oroliga för just invandringspolitiken. Jag tror att det man kan jämföra till exempel Sverige med Danmark för ett antal år sedan. Att Sverige har ju haft en ganska extrem naziströrelse till och med som har varit förhållandevis stor i Sverige. Medan det har inte funnits i Danmark på samma sätt. Och jag tror att det hänger ihop med debattklimatet i väldigt hög grad. Att man i Sverige inte har kunnat diskutera de här frågorna på ett sakligt vis. Medan man har kunnat göra det i Danmark. Och i Danmark så har man därför sluppit väldigt extrema grupperingar medan i Sverige har de kunnat växa sig starka därför att samhällsklimatet och debattklimatet har varit sånt. Så att jag tror att det faktum att vi utgör ett slags ventil för människors oro kring de här frågorna gör att främlingsfientlighet och andra typer av motsättningar i samhället kan motverkas. Jag tänker på en annan punkt som gör att kanske så stora resultat som de här undersökningarna visar anser er vara rasistiska kanske kan vara eran assimileringspolitik. Ni anser ju att när invandrare kommer till Sverige så ska de assimilera sig. Och vill man förenkla det så kan man säga att de ska bli svenskar helt enkelt. Medan man i Sverige i övriga partier kanske har övergivit den politiken för ganska många årtionden sedan och istället vill integrera. Mm. Kan det vara ett skäl till att människor ser Sverigedemokraterna som ett rasistiskt parti? Nej, det tror jag inte. Tvärtom. Jag tror att de allra flesta människor i det här landet tycker att människor som kommer till vårt land ska anpassa sig till det svenska samhället. Och det tror jag är en uppfattning som är väldigt utbredd både bland svenskar och bland människor från just andra länder. Och det är ju också någonting som är integreras men kanske inte assimileras om man gör lite skillnad. Jag tror att assimileringsprincipen har ett väldigt brett stöd bland både svenskar och människor med utländsk bakgrund i Sverige. Och det är ju det normala i de allra flesta delar av världen. Det är egentligen i Sverige som vi har övergett det. Och i många andra länder så är det självklarhet att man, om man kommer till ett annat land så tar man seden dit man har kommit. Och det tycker vi att man ska göra här också. Jag förstår vad du säger, men att assimileras är ju någonting helt annat än att integreras i samhället. Absolut. Ja. De flesta stödjer ju inte tanken på assimilering. Till exempel så har ju alla andra politiska partier övergivit den idén. Assimilering är ju att man tar seden dit man kommer. Och integration är ju att olika grupper i samhället ska bilda någon slags gemensam mångkultur. Och det tror jag har ett betydligt mindre stöd än assimileringstanken faktiskt. Köttfärssås och spaghetti, tycker du om det? Det gör väl alla. Ja, så är det faktiskt. Mm. Det är den mest lagade vardagsrätten i Sverige. Vi har haft inslag om det även i Nyhetsmorgon. Och den kom ju till Sverige på riktigt 1950 med italiensk invandring framförallt. Jag kan känna att det är väldigt positivt att få hit nya människor med, i det här fallet, nya maträtter och nya tankar. Mm. Hur tänker du där? Så har det alltid fungerat. Det är inget konstigt. Men jag har väldigt svårt att se kopplingen mellan det och till den väldigt stora asylinvandring som vi har idag. Det är två helt olika saker. Den invandring som vi har idag... Vad är skillnaden?
Skillnaden är att dels så kommer det väldigt många människor idag, trots att förutsättningarna är helt annorlunda än på 50-talet när det kom italienska invandrare till Sverige. Det finns inga jobb, det finns inga bostäder. Vi har en välfärd som tyvärr urholkas till följd av att vi klarar inte av att upprätthålla den i väldigt särskilt hög grad idag. Och det hänger ihop med att den stora invandringen spär på arbetslöshet snarare än tillför samhället de här viktiga impulserna. Tänk om man missar något. Ja, tänk om det blir om 60 år så sitter de här med kanske en annan maträtt eller en uppfinning som är svensk, som man säger att den finns i varje hem eller vid varje matbord flest gånger i veckan. Man kan ju tappa någonting också. Jag tror att svenska allmänhet är väldigt bra på att ta till sig kulturella impulser. Vi är väldigt nyfikna och så har det alltid varit. Och det tror jag att vi klarar av att vara också utan att vi har den här stora invandringen. Och jag ser egentligen inte den kopplingen utan det är helt olika saker. Tiden rinner iväg för oss. När är det dags för det som kommer efter kaffet? Ja, vi får se. Ni hade en ganska trevlig buffé här utanför. Vi får se om jag hinner stjäla med mig en macka när vi åker. Det får du göra. Det får du göra. Tack så mycket, Jimmy Åkesson. Tack.